Sony lanserade 4 olika smartphones igår här på IFA 2012 och nu har vi äntligen fått reda på vilken modell som kommer bli flaggskeppet i Sverige. Och den har jag här i min hand, Xperia V heter modellen. Och detta är alltså inte den största och kanske den vi hade förväntat oss skulle vara flaggskeppstelefon, utan det här är en 4,3-tums modell jämfört med 4,6-tum som T och TX-modellerna som man också presenterade igår. Men Sony och speciellt Qualcomm har haft problem med tillgängligheten på Snapdragon S4-processorer och Sony var tvungna att välja en modell helt enkelt som man fick fokusera på. Det blev V i Sverige och anledningen är 2 stycken enligt Sony. Först och främst att telefonen stödjer 4G LTE även i Sverige då och vi har ett bra utbyggt nät där så att det är någonting man vill satsa på. Och även att telefonen har IP57 vattenresistens. Så att den är så specificerad till att kunna ligga i sötvatten i 30 minuter på 1 meters djup. Och som ni ser så är det här en telefon som helt enkelt ska kunna tappas i badkaret eller nu något liknande. Och det är någonting man tror är intressant för svenska konsumenter. Själva telefonen i sig har som sagt en 4,3-tums skärm, 720p-upplösning och en Snapdragon S4-processor på 1,5 GHz med dubbla kärnor. 1 GB RAM, 8 GB lagringsutrymme och det kompletterar man då med en microSD-läsare. Som ni ser så har man en Xperia Arc-liknande design med en liten böjning här bak. Och känslan i handen är lite som Xperia Arc, lite kantigare dock som vi ser här med den här metalllisten som sitter runt. Men det känns slimmad och fin precis som Xperia Arc så att det är faktiskt en ganska bra första känsla vi får här. Andra nya komponenter som faktiskt delas med toppmodellen T och TX, det är en kamerasensor på 13 megapixel och man har även tryckt in ett nytt HDR-läge i kameran som vi kan kika på här. Det är egentligen ingenting nytt för dagens telefoner, men det är trevligt att Sony hänger med på den biten också. Så i övrigt så är det en Android-telefon givetvis, Android 4.0, eller ja, 4.0.4, Ice Cream Sandwich. Så att Jelly Bean Android 4.1 får vi vänta med. Vi har frågat Sony här idag när det väntas komma en uppdatering till Jelly Bean och man kan tyvärr inte svara på det rakt ut. Man hoppas i år men kan inte lova det, så att det kommer och kommer ganska snart, men man kan inte lova mer än så. Xperia V ska lanseras i Sverige runt jul kanske tidigare, fjärde kvartalet säger man, så att vi skulle tippa på slutet på året här. Prislappen blir faktiskt 5000, kanske lite mer än så till och med, och det är just för att det här är en 4G-modell och även då som sagt vattenresistent. Så att det blir ett tufft premiumsegment man får försöka slå sig in på här med Xperia V. Och telefonen känns som sagt var trevlig så här direkt när vi känner på den på plats här, men hur den står sig mot de tyngre konkurrenterna det får vi ju se.